I den här uppgiften så ska jag visa att de linjerna L1 och L2, det där är min linje L1 och det där är min linje L2. Då är vinkeln x 142 grader, så den där vinkeln där ska vara 142. Så det jag gör är att jag tar och förlänger en linje här till att börja med. För då kan jag enklare lösa den här uppgiften. Sådär. Och så sedan så har jag lite vinklar och jag har vertikalvinklar. Jag har den där vinkeln och den vinkeln, de är lika stora. Så den där vinkeln är x. Och sedan så har jag likbelägna vinklar, alltså den vinkeln och den vinkeln, de är också lika stora. Så den där vinkeln är x. Sådär. Sedan så vet jag också det att den där vinkeln är 100, nej förlåt, den är 86 grader. Och sedan vet jag det att den här vinkeln plus den där vinkeln tillsammans ska vara 180 grader. Så då tar jag 180 och drar ifrån 86. Så får jag den här vinkeln till 94 grader. Och jag får att den här vinkeln är 132 grader. Och jag vet också det att den vinkeln plus den vinkeln ska vara 180 grader. Så jag får 180 minus 132 som är lika med 48 grader. Så jag kan skriva det här då. 180 minus 86 är lika med 94 grader. Och 180 minus 132, det var lika med 48 grader. Sedan vet jag det att den vinkeln plus den vinkeln plus den här vinkeln tillsammans är 180 grader. Så att jag får 180 minus 94 minus 48. Och de där vinklarna tillsammans, vad blir de? 180 minus 94 minus 48. Det blir 38 grader. Så den där vinkeln är 38 grader. Sedan vet jag det att 38 grader plus den där vinkeln som är okänd som är x tillsammans ska bli 180 grader. Så att jag får alltså 38 plus x är lika med 180. Och då får jag att x är lika med 180 minus 38. Och x är detsamma som 142 grader. Jag ska fylla i lite gradtal här. Sådär. Och då får jag det att x är 142 grader. Och det var det jag skulle.